Så, välkommen till den 15:e delen i samhällskunskapskursen. Och den fjärde delen som berör samhällsekonomi. Lite längre presentation här som tar upp tre viktiga saker. Prisbildning, marknader och konkurrens. Anledningen till att jag har lagt dem i samma presentation är att de hänger ihop ganska mycket. Den ena är beroende av det andra. Och så som är med ekonomiavsnittet, samhällsekonomin, så är även denna video i huvudsak anpassad för kurserna 1A2 och 01B på gymnasienivå i samhällskunskapen. Jag tänkte börja med en annons. Jag har ett år på nacken. Från Helsingborgs Dagblad i april för 4 år sedan nu, 2019. Årets första svenska jordgubbar sålda i Helsingborg för över 700 kronor kilot. Det är en ganska saftig prislapp på ett kilo jordgubbar. De flesta av oss som köper jordgubbar kanske är vana vid en prislapp på ja, kanske en tiondel runt midsommaren. 70 kronor kilot eller 35-40 kronor liter. Och då är ju frågan, vad är det som gör att man kommer undan med att sälja ett kilo jordgubbar för 700 kronor. Ja, några nyckelbegrepp vi ska prata om i den här presentationen är efterfrågan och utbud och hur det styr prisbilden. I en tidigare presentation så såg vi en liten bild ifrån en marknad. Vi såg hur man sålde stora mängder jordgubbar på marknaden på ett torg. Men så ser det ju inte ut när man har den här prisbilden, 700 kronor kilot. Och det som styr priset, och nu ska jag innan jag går vidare till nästa slide säga att nu pratar vi om den perfekta marknaden, alltså den marknaden där inget annat intervenerar eller stör, om man får uttrycka sig så, prisbilden, utan det är inga statliga ingripanden eller något annat. Och det här är ju precis som det ekonomiska kretsloppet, en modell, en princip som ligger närmare eller längre ifrån verkligheten. Men just jordgubbar under sommarsäsongen ligger relativt nära den här modellbilden. Och det som styr prisbilden är efterfrågan och så småningom utbudet som vi ska se härnäst sen. Efterfrågan är en modell eller en princip för hur mycket utav en viss vara efterfrågas till ett visst pris. Hur mycket är kunden beredd att betala, eller hur många kunder är beredda att betala ett visst pris för en viss vara. Man kan läsa kurvan så här, att här har vi ett högt pris eller ett högre pris. Och här har vi en stigande mängd. Och för ett relativt högt pris, ja, då är det inte så många kunder som är beredda att betala. Men för ett lägre pris, ja, då är det betydligt fler kunder som är beredda att betala. Så om vi låtsas att det här är jordgubbar, så för 30 kronor litern, så är man beredd som konsument, eller konsumenter som kollektiv, beredda att köpa 1000 liter. Medan för 10 kronor litern så är man beredd att köpa 3000 liter. Och för 10 kronor kan man köpa hem och göra saft och sylt utav jordgubbarna till exempel, istället för bara äta de styckevis som dessert. Så det är efterfrågan. Hur mycket är kunderna beredda att köpa till ett visst pris? Hur stor är efterfrågan?
Nästa viktiga begrepp är utbud eller utbudskurvan. Alltså hur mycket är man beredd att sälja till ett visst pris som producent? Och för 10 kronor litern, ja då är man inte så sugen på att producera jordgubbar. Då kanske något annat är mer lönsamt. Då är det inte så många som klarar att sälja till det här priset. Men om däremot priset stiger, ja då är det betydligt fler producenter som har möjlighet att och vilja att sälja till det här priset. Så att utbudet visar hur mycket är producenterna beredda att bjuda ut, alltså utbud, att bjuda ut av en viss vara, att sälja en viss vara. Och som producent är man ju betydligt mer sugen på att sälja till ett högt pris än till ett lågt pris. Så det är fler som säljer till ett, vill sälja till ett högt pris. För ett riktigt lågt pris, då kanske man till och med måste sluta med produktionen. Det lönar sig inte som producent att producera jordgubbar under en viss prisnivå. Så att vi har utbudet som producenterna, producentledet visar. Vi har efterfrågan som konsumentpriset visar. Och när de här två kurvorna möts, ja, då kommer köpare och säljare, producent och konsument, eller konsument och producent, överens om ett så kallat jämviktspris, alltså ett pris där det hamnar. Om ni kommer ihåg den här bilden på jordgubbsmarknaden ifrån en tidigare presentation, så är det många kunder och det är många jordgubbar. Och vid högsäsong så är det många som säljer jordgubbar. Och då stannar priset på en viss nivå. Tillbaka då till 700 kronor kilot. Ja, det är ju en ganska, ett ganska litet utbud. Första kilot jordgubbar är man ju ensam om. Det är alltid någon som är först. Så att utbudet är väldigt litet. Och efterfrågan då? Ja, det är också väldigt litet. Men det är någon kanske som är beredd att köpa till det priset. Det kan vara en krögare eller en någon annan som är beredd att köpa på, till ett riktigt högt pris. Bara för att ha möjligheten att kunna säga att vi har svenska jordgubbar redan i april. Men väldigt få. Så småningom så kommer då jämviktspriset att stabilisera sig när det finns många producenter och många konsumenter som är intresserade av varan. Olika varor är också olika känsliga för priset. Om man skulle fråga en konsument hur mycket kostar saltet, så är det nog inte så många som är riktigt säkra på vad salt kostar. Medan jordgubbar är en vara där priset är mera känsligt. 700 kronor kilot är inte många som köper, men ett lägre pris är man beredd att köpa. Och även när det börjar närma sig sommar så är man rätt känslig för priset. Till skillnad från salt, där köper man oavsett om priset stiger 20% eller 30% eller 40%. Och det här speglar sig då i olika utseende på efterfrågekurvan. Ett visst pris, 10 kronor, utav en oelastisk vara kanske man köper eller på möjlighet intresserad av 2000 liter eller kilo eller vad det nu är för något. Medan en elastisk vara så kan man sälja 3000 liter, kilo eller vad det nu är utav samma vara. Det finns flera saker som påverkar prisbilden. Förändrade preferenser, alltså vad är kunderna, köparna, konsumenterna intresserade utav?
En preferens är vad föredrar man eller vad vill man ha. Ett exempel är ju mobiltelefoner. När det kommer en ny modell, ja då förskjuts preferenserna till den nya varan och då sjunker priset på den gamla, men man kan ta ett högre pris för den nya. Så att en ny modell kan man ta ganska mycket pengar för att konsumenterna är beredda att betala mer för det som är nytt. Så att man kan öka priset här och sälja mer. Utan att egentligen göra så mycket annat. Konsumenterna är beredda att betala mer och fler är beredda att köpa. När det kommer en ny preferens, alltså något man föredrar. Ett annat exempel kan vara vetenskapen kommer fram till att blåbär är en fantastisk produkt som främjar hälsa. Ja, då kan man både sälja mer blåbär och till ett högre pris som producent. Utan att behöva ändra något annat. Så att preferenser påverkar priset. Alltså vad kunderna föredrar eller vill ha för något. En annan sak som påverkar priset är att man inför ny teknik. Vilket gör att man kanske kan producera samma vara fast på ett billigare sätt. Det här är den traditionella bilden av jordgubbsplockning. Man står med böjd rygg i jordgubbslandet och så har man plockat jordgubbar i många år. Och det blir arbetsintensivt som vi tittade på i en tidigare slide. Det krävs mycket arbetskraft för att kunna producera eller plocka så mycket jordgubbar som man vill sälja. Men med ny teknik, ny teknologi, så kan tre personer kanske göra samma jobb och till och med betydligt snabbare. Så istället för att behöva avlöna kanske 10 personer eller 20 personer för att plocka jordgubbar så kan tre personer göra det på ett betydligt effektivare sätt. Ett annat exempel som man ser idag är att väldigt stor andel av jordgubbarna som produceras i Sverige producerar man under tält eller i tält i tunnelväxthus. Och då kan man förlänga säsongen och förbättra växtligheten och dessutom underlätta för den som jobbar med jordgubbarna. Och det innebär att man kan öka utbudet för att det är mer effektivt, men man kan också sänka priset. Så att ny teknik kan sänka priset och dessutom ge ett större utbud. Då är vi inne på marknader och den marknad vi har tittat på så här långt är varumarknaden. På varumarknaden så köper och säljer man varor och det är ju inte helt konstigt om man tänker på vad det heter. Och vad är då en vara? Ja, en vara är något som konsumeras kanske senare, som man köper och som man konsumerar senare. Jordgubbar köper man på torget och sen konsumerar man dem i efterhand till kvällen eller när man kommer hem. En bil köper man och sen så använder man den under ett antal år. Och på varumarknaden så säger man att aktörerna som vi kommer ihåg ifrån begreppet kommer vi ihåg ifrån det ekonomiska kretsloppet. Där möts köpare och säljare. Och det är priset på varan man gör upp om. Så att jämviktspriset är varupriset på varumarknaden. Och det känns ju inte helt orimligt kanske. Man brukar prata om varu- och tjänstemarknaden. Man brukar slå ihop dem till en marknad ibland. När vi kommer till BNP så småningom, alltså bruttonationalprodukt, då räknar man ihop varor och tjänster till exempel.
Och de är ju snarlika, det är bara det att en tjänst är något som köps och konsumeras med detsamma. Som till exempel en hårklippning. Det är ju inte så att man köper en klippning och sen så tar med sig den hem och sen så packar upp den på kvällen. Utan man går in, sätter sig i frisörsalongen och låter sig bli klippt. Så att det är en produkt eller vad man ska kalla det för som konsumeras i samma ögonblick som den produceras, kan man säga. Och det gäller naturligtvis trädgårdsarbete också. Man får hjälp att klippa gräset. Det sker där och då i samband med att tjänsten utförs. Men också här är det ett pris, ett jämviktspris man kommer överens om. Baserat på utbud och efterfrågan. Den tredje marknaden vi ska titta på, det är arbetsmarknaden. Här är det ju inte producenter och konsumenter som möts, utan det är arbetsgivare och arbetstagare. Och priset är lön. Det är lön man kommer överens om på den här marknaden. Och den fungerar för övrigt som övriga marknader. Om det finns ett stort utbud utav en typ av yrken till exempel. Finns ett överskott av ett visst yrke, ja då kan man sänka lönen. För man vet att det finns många som kan ta jobbet ändå och vill ta jobbet. Men om det är ett bristyrke som man pratar om. Veterinärer är brist på, det är brist på läkare, vissa typer, brist på datortekniker och annat. Ja, har man då den utbildningen, ja då kan man pressa upp sin lön för att det är ett mindre utbud och stor efterfrågan. Så att lönen fungerar som andra marknader, en prisbildning beroende på utbud och efterfrågan utav arbetskraft. Någon, inte minst ideologiskt lagd i publiken, kanske har funderat lite grann över begreppen arbetsgivare och arbetstagare. Och det är ju också värt att fundera på att den som kallas för arbetsgivare i Sverige, alltså den som ger arbetstillfället, och arbetstagaren är den som tar arbetstillfället. Så att det är inte den som ger sitt arbete som arbetsgivare och den som tar mitt arbete som arbetstagare. Utan arbetsgivaren är den som ger mig lönen och arbetstagaren är den som tar emot lönen. Alltså arbetaren, tjänstemannen eller vad det nu är för något. Så det är lite tankevända här. En arbetstagare är alltså de som söker arbete, som har yrket som efterfrågas på arbetsmarknaden. Vi ska titta på en tredje marknad, förlåt fjärde, men det beror på om man räknar tjänst- och varumarknad som en eller två. Och det är kreditmarknaden, som vi också var inne kort på när vi pratade om ekonomiska kretsloppet. Här är aktörerna kreditgivare, alltså de som ger lån, kreditinstituten i första hand kanske banker. Men det finns speciella bolåneinstitut också som bara lånar ut pengar till boende, köpa villa eller bostadsrätt. Och kredittagare, alltså den som tar lån, den som behöver låna pengar till att köpa ett hus till exempel. Kredittagaren kan, om vi ska krångla till det, också vara banken, för lämnar jag in mina sparpengar på banken så är jag kreditgivare. Men här räknar vi bankerna i första hand. Och priset på krediter, alltså lån, det är räntan. Så att jag får ett visst pris för att låna ut mina pengar till någon. Och om banken lånar ut 1 miljon kronor till någon som ska köpa hus eller bostadsrätt, och räntan, då är räntan kanske 5%, 50 000 kronor om året, för att
banken lånar ut de här pengarna. De tar sina pengar, lånar ut dem till någon och då får man betalt i form av ränta. Och i dagsläget, nu i mars 2023, så är ju räntorna på väg upp. Vi är vana vid att ha väldigt låga räntor och haft det ganska många år. Men nu är räntorna på väg upp så att det här priset blir högre för tillfället. Men man ska komma ihåg att det är långt ifrån den räntan som vi hade för kanske 30-40 år sedan. När vi pratade om räntor på kanske 10-15%. Så dit har vi en bit kvar. Så, det var lite kort om marknader och där fungerar prissättningen på samma sätt som på varu- och tjänstemarknaden. Alltså man kommer överens om ett jämviktspris, eller det skapas ett jämviktspris. Bankerna har ungefär samma ränta, de stora affärsbankerna i alla fall. För någon kan inte sänka räntan alldeles för mycket, för då går alla kunderna dit, utan det blir en form av jämviktspris. Vi kommer alldeles strax tillbaka till det, för nu är vi inne på det som handlar om konkurrens. För vi har pratat, som jag sa tidigare, om ideala marknader, modellmarknader eller vad man ska kalla det för. Det här är marknader som i princip inte finns i verkligheten. För det bygger på att det bara finns konsumenter, bara finns producenter eller möjligtvis bara finns löntagare och arbetsgivare eller bara kreditgivare och kredittagare. Inget annat runt omkring. Inom nationalekonomin pratar man om ceteris paribus, om ni ursäktar mitt latin. Och det betyder allt annat lika. Man tittar bara i det här fallet på två saker och ignorerar allt annat. Men så ser ju verkligen inte verkligheten ut. Det finns mängder med saker som påverkar priset. Och en sån sak är konkurrensen. Hur det ser ut på marknaden. Nu har vi pratat om i idealfallet oändligt många köpare och säljare. Och så ser det ju inte ut. Och framförallt så är det på utbudssidan som det sällan är idealt. Det kan finnas väldigt många kunder, men det kan finnas fler eller färre producenter eller sådana som står för utbudet så att säga. Och extremfallet är det när det bara finns en enda producent eller som står för utbudet. Systembolaget kan vara ett sådant exempel. Det är bara Systembolaget i Sverige som får sälja sprit och vin eller alkohol för konsumtion. Så Systembolaget säljer i sina systembolagsbutiker men också till restauranger och annat. Där kan ju alltså då Systembolaget själva sätta priserna. Det här slår ju totalt undan benen på den fria prissättningen på den ideala konkurrensen. För finns det bara en som står för utbudet så har ju den total makt att sätta priset. Det finns inte speciellt många sådana här monopolmarknader som man säger på den svenska marknaden. Det fanns fram till för kanske 30 år sedan, till början på 1990-talet, men färre och färre sedan dess. Och idag så är det Systembolaget och kanske några få marknader till. Däremot så finns det ett antal oligopol. Alltså ofullständig konkurrens, men det finns fler som står för utbudet. Och vi har varit inne på
sidan där det finns fyra stora affärsbanker. Det är Swedbank, SEB, Handelsbanken och Nordea. Bensinmarknaden kan vara ett annat exempel där det finns några få stora kedjor som säljer bensin. Där är det ju lite större möjlighet att sätta ett fritt pris, men som jag var inne på tidigare, det är ingen stor skillnad på räntorna mellan bankerna. De kan ha koll på varandra. Det är ingen stor skillnad på priset på bensin och diesel. Sänker en mack priset så kan en annan mack snabbt följa efter. Ett annat problem med oligopol som vi kommer tillbaka till alldeles strax är att det är risk för så kallad kartellbildning, att företag bildar en kartell där man gör upp om priset. Och det är förbjudet att göra. Man får inte sätta sig de här fyra storbankerna eller två av dem och komma överens om räntan. Det är alltså förbjudet i lag. Både svensk lag och inte minst EU-lag som ju står över svensk lag. Så kartellbildning är förbjudet. Men vi kommer tillbaka till det alldeles strax. Först titta på det som kallas för monopolistisk konkurrens, som också är någon form av ofullständig konkurrens. Det finns väldigt många tillverkare av jeans. Och de ser ungefär likadana ut. Skiljer sig ofta mest i detaljer. Och hur ska man då konkurrera? Ja, då konkurrerar man med märket, med sitt varumärke. Så att istället för att säga ni måste köpa jeans, så säger man ni måste köpa våra jeans. Och sen om det är Levi, Lee, Cheap Monday finns inte längre, men någon annan tillverkare, så försöker man framhäva sitt eget märke. Och om man tänker efter så är det ju så här väldigt många marknader fungerar. Och jag skulle vilja påstå att monopolistisk konkurrens är förutsättningen för reklam. Reklam i tidningar, reklam på TV, reklam på bio, i radio och så vidare. Det finns ingen anledning att göra reklam om man är ensam. Och det är svårt att hävda sig om man är en av oändligt många precis likadana producenter utav precis likadana varor. Utan det är här vi ser reklamen egentligen. Där man producerar ungefär likadana varor men försöker sälja sitt varumärke. Där har vi reklamfilmerna. Och försöka tala om att just mitt varumärke är bättre än alla andra varumärken. Köp det. Monopolistisk konkurrens alltså. Kartellbildning var vi inne på. Och det är alltså vanligast där det finns oligopol. Och det betyder att två eller flera aktörer går ihop och delar en marknad. Eller kommer överens om ett pris. Jag har en bild här där man lägger asfalt. Det är väldigt vanligt på sommaren. Och där har vi också ett exempel på en dom i ett monopolärende, kartellbildning. Den så kallade asfaltskartellen där några få, alltså en oligopolmarknad, företag gick ut och delade upp den svenska marknaden mellan sig. Så att en aktör, ett företag sa, ja men vi tar Västsverige, ni får ta östra Sverige, norra Sverige och så vidare. Och när Vägverket, som ju är de framförallt som anlitar asfaltsföretagen, gick ut med en offentlig
upphandling, vilket man måste göra i Sverige, ja, då har man delat upp marknaden, så kunde man sätta priset utan konkurrens. Och det gör i praktiken oligopolet till ett monopol, för den som har den delen av marknaden kan sätta priset själv. Och vi har ett statligt verk, Konkurrensverket, som har som uppgift att övervaka att inte oligopol uppstår. Plus att man kontrollerar det här inom EU. Det gör man till exempel när ett företag köper upp ett annat företag. Då kontrollerar EU så att det inte blir en för liten marknad. För att konkurrensen ska minska och risken för karteller öka. Så det var en ganska omfattande presentation här, men där vi hade med tre viktiga delar i det samhällsekonomiska avsnittet.